Hej på er och välkomna till en ny video. Jag vill inte vara riktigt, men alltså jag har haft lite tråkigt, men jag har inte känt för att spela in någon video. Men nu känner jag för att spela in en video, så nu gör jag det. Jag har inget roligt för mig och jag känner inte mat som kan vara ute, för det är verkligen för varmt för dem. Så de får vara inne och där. Så jag tänkte visa runt i vår trädgård lite. Jag vet inte varför. Ja. Så här är det typ det första. Det är vår rabatt här vid brunnen. De där håller på att torka, men jag ska vattna sen. Eller allt håller typ på att torka. De där. Ni också, oj. De där är typ halvdöda. Ja. Så allt behöver vatten. Men det jobbiga är liksom att man vet inte hur länge vi kan vattna heller. För liksom, det är torrt. Och det tar slut. Så här har vi vid vår gran. Och den har, eller den hade 3 toppar. En åkte ner i en storm. En åkte ner en gick sönder vid en storm. När den fick typ en blixt på sig eller någonting, och sen så hängde den bara så vi bröt av den. Och sen så gick den andra sönder samtidigt, så då tog pappa ner den också och bara, fuck this shit. Så därför ser den ut som trash. Där har vi vårt lilla träd, vet inte vad det är för träd. Där har vi en jävla lång björk med lägenhetshus för fåglar. Här emellan brukar det hänga en hängmatta. Men den har inte vi tagit fram i år, för vi hittar inte den i garaget, för det ser ut så här. Precis. Nice. There is Ludwig, he's about to leave the återvinning. Här är vårt äppelträd. Nice. Fett mycket äpplen. Vet inte om de är mogna dock. Ett bra tips om ni inte gillar eller inte har någon bra idéer att göra med äpplen. Skär dem i tunna skivor och gör äpplechips. Det har jag gjort en video på innan. Det är fett nice. Gott och så. Det är sådana där överallt. Här är våra zucchinis. Vi har 1, 2, 3, 4 och 5 planter. Här är rucola. Det där är ganska nyodlat. Och där är den andra odlingen av rädisor. Som ni ser så kommer det såna här pruttar hela tiden. Där en. Den sitter där. Och där är typ 5 stycken eller någonting. De blir fett stora. Ja. Här är våra gurkor. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Och det är typ humlor runt om hela tiden. Den här har fått mest gurkor. Där är en som ni kan se. Det sitter en jävla mal på den. Där. Tada. Och där nere ligger en också. Jag kollar om jag kan visa en bättre vinkel. Så där, den är fett stor. Det är den. Ja. Här kommer en annan. Om ni vill se. Jag tycker de ser ut som så här hela ättiksgurkor typ. Men lite fjuniga. Där kommer den också. Ja, lite så här. Vad händer? Här var grannars vinbärsbuskar. De är borta på semester. Och om man inte får ta hur mycket ni vill, för vi kommer inte använda det. Så man hämtar det typ 3 liter eller någonting. Detta som ligger här är lök. Det har typ torkat. Jag säger till mamma att vi ska vattna det. Men hon bara, det behöver inte vatten. Jag bara, jo, det behöver visst vatten. Här har vi sallad som är typ halvt uttorkat. Mer sallad och sallad. Någonting och gräslök. Vill inte äta det. Här har vi jordgubbar. Det är typ allt jag behöver säga. De har varit dåliga i år. Liksom. När man går förbi kan man liksom se en torkad jävla jordgubbe som ligger så där och är helt så här lugn bara. Det kommer inte mycket och det är typ inte värt att vattna det.
Här har vi mynta. Här har vi rabarber. De är också lite så här torra. Och väldigt så här liksom dank. De behöver vatten. Och mamma bara, nej, vi behöver inte vattna. Jag bara, jo, vi behöver vattna, mamma. Men vattna nu. Den där vill attackera mig. Här har vi blåbär. Jag vet inte om det ens har kommit någonting på dem i år. Jag har vattnat dem som en galning. Men det kommer typ aldrig något. Den ser bara fin ut. Så man bara, ja, det är kvar. Här har vi då hallon. Jag har en maskersblad. Jag hade ett nät på dem innan. Så då var det fler hallon. För nu kommer det typ alla skater och småfåglar och försöka äta ut dem. Men när min mamma var och skulle ta svarta vinbär hos de här. Så var det en fågel som satt i det lilla nätet där nere. Och var liksom död. Så hon drog bort dem en gång. Och bara, fan, jävla skit. Ja. Där har vi... Jag vet inte vad det heter, men det är någonting i alla fall. Det är typ som sallad fast hårdare. Och runt hela är det vitlök, tror jag. Och där är persilja. Tada. Där borta har vi någon grej i en hink, om ni ser. Lite mer grejer. Och våran asp, ingen aning. Inte så bra på sånt där. Fråga inte mig lilla vad fan är jobbig. Där har vi blommor, lite sallad, mynta, typ lite saker. Vet ej. Någon grej där borta. Som jag faktiskt planterade om. Så mamma bara, den kommer dö. Jag bara, nej, den dör inte. Det gjorde den inte. Stolt. Där har vi en uttorkad blomma. Där har vi en uttorkad blomma. Där har vi en uttorkad blomma. Och där borta har vi till uttorkad blomma. Här har vi fett övervuxna basilika. Oh my god. Det är going down to business. Där är mamma. Någonting. Rosmarin och någonting. Tomatplanta. Like you see the tomatoes, but they are not going red. They are going for green. Like, do you see this shit? It is over the place. And it's over everything. Jag älskar att göra så här. Alltså det luktar så gott. Det luktar verkligen så här tomat. Tomatoes. Oh my god. Okej, vi har 1, 2, 3, 4, 5. Nej, det är bara en planta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. För det är 2. 7, 8, 9 plantor. Mamma har misskojsing. Ja, det var där. Det ser ut sådär. Nu planerar vi att ha en hundgård. När vi har typ tagit bort det där. Och fixat lite mer det där. Och, ja. Och vi vet inte riktigt hur vi ska staketet är för det där. Men vi här håller pappa på en galning. Han håller på att gräva någonting där borta nu. Vi håller på att lägga grus där borta. Om ni ser. Ja. Och mark duk och trollar då. För här, den där stenarna då. Och lite mer där borta. Våran ihopplockade mur. Som började luta väldigt mycket åt deras sida. Så vi började liksom plocka ner den. Och göra om. Det här har min pappa hållit på med exakt hela sommaren. Inte bara den dag för det var fett. Men ja, ändå. Liksom det är djupt. Väldigt djupt. Fett djupt. Och där borta är det. Här har vi då all grus. Och he is working for all time. Goals. Men... ah, ja, ja. Så här. Precis. Pant. Saker. Nej, mer saker. Höt marsvinen. Typ. Hela årets förbrukning. And this trash. Det här är någonting vi har fått av min morfar och hans tjej till Andreas och lite till pappa och han. Jag tänkte gå ner i källaren bara för att visa hur mycket, ni ser mig inte runt den. Hur mycket vi redan har samlat ihop till min storebror som ska flytta till Tullsjö. Inte Tullsjö. Åh, skulle han flytta till Tullsjö? Vad heter det?
Skövde. Dit ska han plugga på högstadiet. Högskolan. Där är lite av detta. Och där är resten. Sen har vi bord, stolar, byrå som ni ser. Och vi har inte liksom ens köpt av besticken och det ligger kvar. Bilen är från igår när vi var i Göteborg och på Ikea. Och sen åkte vi till några kompisar. Panik. Jag såg inte riktigt vad som var i bilen, men ja, ja. Så här är framsidan. Bänk, cykel, skjul. Vi har dandys ourself. Körd uppgång. Ska fixas någon gång. Att just nu har mamma panik för köket. Så det är det vi ska göra först. Nu har inte mycket batteri kvar på kameran. Så vi syns nästa vecka. Förmodligen. Så får ni ha det jättebra. Syns vi då. Puss, puss. Hejdå.